Hello everybody, the intro went wrong on this video, so I think I'm gonna do it again. I already shaved, finished with my shave, but this video is dedicated for a Facebook group. In the last intro I talked about a YouTube channel and so on. I'm gonna skip that part and I'm gonna edit this video, so it's gonna be right. Now you know why I have a t-shirt on me right now and not on the actual video. So this video is dedicated for the Facebook group Waterhockeyn Sverige, one of the best groups I've joined. Absolutely marvelous. I'm really proud to be a member of that group. So it's a Swedish group, it's a Swedish Facebook group, so I thought I could use some Swedish stuff. So here is the stuff that I'm gonna use, and I'm gonna do some editing and mixing, and we shall see what happens. Okay, Sweden, and I'm proud of the Swedish stuff we have here. So let's start with the soap. Ulvsjön, it's juniper-scented cypress and juniper-scented vegan soap. Really nice, in my opinion. I'm gonna finish with Hega Blue. Of course, a Swedish razor. SSO Eskilstuna, a 5/8 razor, rounded tip, hollow ground razor, Avery Scholars. It's a beautiful razor, in my opinion. I don't know if you can see, it says SSO Eskilstuna. Do you know somewhere like that? Maybe you can see it somewhere there. It's a beautiful razor, in my opinion. It works really great. And I forgot the water in the cup, sorry. And the brush, of course. I've seen it before. I turned this brush myself, so this is the Swedish brush with my initials in the bottom. And my shaving supplies, like people want to say. It's found here. So this shave is actually for the group Waterhockeyn Sverige. So now I'm gonna talk a little bit Swedish here, so you can fast forward it or whatever you want to do. If you listen to me speak Swedish if you want. It's fine for me. Hej alla glada svenska våtrakare och blivande och gamla våtrakare. Hoppas ni ser den här videon och uppskattar det som den fina svenska våtrakningsgruppen Våtrakning Sverige har gjort. De senaste 5 år figurerar på idag i ett inlägg att vi måste kolla ett fusklapp. Att den grundades den 10 januari 2015. Så gruppen är några år gammal. En av grundarna är fortfarande admin i den gruppen och han heter Jimmy Andersson. Jag ber så mycket om ursäkt om jag tittar så mycket på den här lilla fusklappen jag har här, men det måste bli rätt. Fakta måste bli rätt. Helt fantastiskt att den här gruppen finns. Stort eloge till Jimmy Andersson som än idag jobbar med gruppen. Helt fantastiskt. En av de bästa grupperna jag har varit med i. Eller är faktiskt en av de bästa grupperna jag är med i Facebook överhuvudtaget. Har varit med i många andra grupper. Är med i många av våtrakningsgrupper. Men den här är så härligt skön svensk. Alla är välkomna. Oavsett om du är erfaren våtrakare. Om du är en helt nybörjare. Om du använder kniv. Om du använder hyvel. Vad den använder har ingen betydelse. Oavsett om du har rakat 2 gånger i 10 år. Alla är lika välkomna. Allas åsikt räknas. Och det är sånt som jag verkligen gillar. Det är riktigt, riktigt skönt att få vara medlem i denna gruppen faktiskt. Själv lärt mig ofantligt mycket från denna grupp. Ofantligt många fina människor som lärt mig väldigt mycket om våtrakning. Och uppskattade väldigt mycket. Som i dagsläget nu så hade vi 1215 medlemmar när jag tittade. Jag tror det var detsamma som den här inlägget på gruppen sa. Och helt fantastiskt, och det är skönt att den här gruppen växer. Känns fortfarande helt bra. Här finns allt. Gruppen har, vi har nya produkter, gamla produkter, nya tvålmakare och så vidare. Vi har
allt från gammalt till nytt. Och det är jätteskönt att man kan blanda. Så att det inte bara handlar om någon jäkla jakt efter att man ska ha den bästa och senaste utrustningen. Även vi som har gamla grejer. Jag uppskattar den gruppen lika mycket. Som sagt, det var en helt fantastisk grupp. Så att, den här gruppen har jag även varit med. Som jag har varit med, jag kommer inte ihåg hur många år eller hur länge jag har varit med i gruppen. Men jag har varit med i gruppen ett tag i alla fall. Och jag känner att du var med på den här våtdragningseventet som var i... Jag var nu någonstans för något år sedan. Nu är det dags för ett sånt liknande event. Några fina eldsjälar har startat igång det. Så att den 1 maj... jag får klöra lite grann med lördag här såklart. Den 1 maj är våtdragningsevent på Birka... Cruising. Vi ska ut på en båt och ha trevligt. Så ni som överhuvudtaget har funderingar på detta, se till att boka den här platsen till eventet. Vi kommer ju ha fantastiskt kul, det vet jag. Rättare sagt, jag ska ha kul. Oavsett vad ni andra ska ha, jag ska ha skitkul. Har jag bestämt. Så att se till att boka den eventet med så vi kan träffas. Och inte bara prata via Facebookgruppen utan verkligen träffas på plats och diskutera och umgås och utbyta erfarenheter. Jag har mycket frågor till många personer. Helt underbart att se dem på nätet. Se dem på både på YouTube och de här event eller bilderna som ni lägger ut på den här gruppen. Men det skulle vara väldigt kul att träffa i verkligheten. Jag har skaffat mig många vänner via denna gruppen. Helt fantastiskt trevligt. Nu ska jag gå över och prata lite engelska här. Jag vet att ni förstår engelska, men de här andra som lyssnar på oss, de utrikesmänniskorna, de är inte så vana vid svenska, så att vi får gå över till svenska. Jag kommer förmodligen säga samma saker som jag sa nu, fast helt fel, för jag mumlar alltid. Men jag gör mitt bästa. Jag vill bara säga på ren svenska, det här är en fantastisk grupp. Om ni skulle se den här videon och inte vara med i den här gruppen. Jag i den här gruppen är helt fantastisk, jag trivs väldigt bra i den. Det finns väldigt mycket att hämta därifrån och det är generösa människor på alla sätt och vis. Så att, tusen tack att den finns. Nu går vi till engelska. Sorry about that, talking about this group. På Talking Sverige. Facebook group. I have some notes here. I picked up the notes and I told in Swedish to the Swedish viewers and the Swedish members of that group that it's actually the best group, I mean, really, really fantastic group. I told you some notes here, I'm going to tell you. Why I want to talk about this group is because there was an... I don't know what it calls. Someone in this group commented and told that this group is started the 10th of January 2015. So it's over 5 years old, this group. And one of the founders of this group of course, I can't speak so quick when I shave and I'm not talking my... Do you say native language? one of the founders of that group is still an admin in that group and is still working and trying to do this group better and better for each day. And his name is Jimmy Andersson. Really, really fantastic group, in my opinion. Everyone, I tell you, everyone is welcome to that group. Don't matter if you are
experienced wet shaver. If you are a beginner, if you use straight razors, Shvetas, D razors, whatever kind of equipment, it doesn't matter. All people have the same status. Everyone is listening to everyone. If you want to learn something, you have to just ask. You're gonna get so much information without being ridiculed or being said something dumb because you don't know. Everyone is welcome. Everyone, you can do whatever question you want. It's absolutely bonus. In this group at the moment, we have 1,000. I can't speak English. Sorry, 1,250 members. And as I told you, it's a fucking freaking awesome group. I have learned a lot of things from this group. Still learning a lot of things by just reading about these discussions they have, looking at pictures. Everyone is so helpful. If I have a question, I know I'm gonna get the answer about whatever it is. If you're a new wet shaver, you have a question, you're gonna get an answer. So it's absolutely marvelous group in my opinion. So you get the skill level, you get the answer to that level. If you say I'm a beginner, you're gonna get the beginner information. If I told you I'm a professional, I've been doing this for a while, you're gonna get another answer because there is so much information and so much knowledge in this group, so it's really fantastic. And in my opinion, the beauty is everyone has the same value, whatever you call it. There is not one person is better than the other. They're all just in different level of skills, and that is very important for me. When you discuss to people, don't mock them. I have been a newbie me too, so there's no reason. And there's one more thing in this group. We're gonna have an event 1st of May. We're going to have a wet shaving meetup on a boat in our capital, Stockholm. First of May is Friday, so we're gonna go on board the boat on Friday. I think 4 o'clock or something, 4 or 5 o'clock. I don't know, something like that. And all the evening is dedicated for wet shaving. So I hope there's going to be a lot of people that's going to join this event. And after that, next day, it's free to do whatever you want. Or you can do it even on Friday if you want. But I'm gonna join this event. I'm gonna have some brushes with me. Maybe I have the razors with me, and I have some kind of flea market. So it's going to be really fun. Last time we had this kind of event, we were 50 people and we met, and it was absolutely really, really fun. So I hope we can be at least 50 persons this time too. I don't know what's going to happen, but I think there is some companies
at the meeting too. So this shave is dedicated for all the people in the wet shaving group Våtdroppen Sverige, who makes this group so fantastic. Just gonna do a quick rinse. And this is a slick soap, really slick. I shaved yesterday, so I actually didn't need to shave, but it's always fun to shave. Så tack så mycket alla som tittade. Jag hoppas ni kommer till Våtdroppningseventet och som sagt var, vill tacka så mycket för att ni finns med i den här gruppen. Alla ni som är aktiva, visar bilder och så vidare och vad ni nu än gör för någonting. Diskutera, kommentera saker och ting. Helt fantastisk grupp. Ni är bäst. Thank you everybody for watching and I hope you're gonna have a beautiful, beautiful week. This is all for me right now. See you next time whenever it is. Bye bye.